Tjena. Hej. Tjena. Välkommen. Tack så mycket. Vad heter du? Niklas Karsten heter jag. Hur gammal är du? 22. Och du bor här i Malmö? Helsingborg. Då så, vad ska du sjunga? Jag tänkte sjunga When We Were On Fire med James Bay. Kör igång. Gött. In the parking harder to hold you. Days getting dark and the nights growing cold. Are we burning out? Swept out of sight, rolling out on an ocean. Get the ropes and get lost in the moments. If our hearts are alive, maybe then they might take us back to the sun. Now I know. That we losing light, all love is dying. Out cold on the floor, like a falling star that shines no more. Take me back to where we was before, and we were on fire. Jag är jävligt ensam i det här. Tack. Men nu, du, nej, jag är fundersam, Anders. Nej, det är du inte alls det. Jo, det är jag. Jo, det är, jag fattar varför du gillar musikgrejen. För mig är det här för mycket musiker, för lite artisteri. Alltså. Fasen alltså, jag hade hoppats på mer. Jag hade det. Du har någonting och du har definitivt en bra röst, men... Jag måste säga nej. Okej. Okay. Jag är ledsen. Tack ska du ha för att du sökte, Niklas. Tack så mycket. Tack. Härligt.